Bön igen. Tack Jesus för att vi får komma inför ditt ansikte. Tack för att vi får tro dig om att du vill tala till oss idag, Herre. Genom sång och lovsång, Herre, men också genom ordets förkunnelse, Herre. Tack Jesus för att vi får sitta med våra hjärtan öppna inför dig, Herre. Ta emot det som du vill ge oss idag, Herre. Tack Jesus för att du vill möta med var och en av oss, Herre. Vi ber om det i ditt namn, Herre. I Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt ner. Jonas säger att han inte är ofelbar, så därför så vill jag bara säga det att ni såg ett swishnummer under sista lovsången. Det är kollekten idag. Vi lägger upp det i slutet, Daniel, av predikan eller mötet för dig som inte hann med att swisha en gåva till församlingen. Vill du vara med så gör du det frivilligt. Vi tror på att bygga Guds rike med det som Gud har gett oss och det som Gud har lagt i våra händer för att vi ska kunna ge vidare till andra. Har du med dig kontanter så har vi en collectbox på vägen ut där som du kan lägga din kontanta gåva. För dig som inte riktigt vet vem jag är så heter jag Ola Olofsson och är pastor här i församlingen. Vi är ju inne i en möteserie där vi talar om Filipperbrevet. Edvard gjorde det på ett föredömligt sätt. Jag var ju inte här men jag har tittat på nätet efteråt, vilket du också kan göra. Går ni in på vår YouTube-kanal, Pingst Varberg, så hittar du oss där. Edvard hade en fantastiskt bra första predikan i detta ämne. Och vi sa när vi förberedde detta så sa vi kan ta lite olika. Vi säger inte att vi ska ta ett kapitel eller sådär, utan vi tar någonting som vi känner det är det vi vill dela ifrån Filipperbrevet. Och jag landade i delar av det som är mina favoritbibelställen faktiskt i Filipperbrevet. Och det är det fjärde kapitlet, vi ska alldeles strax läsa det. För jag skulle vilja stanna upp lite kring detta med bön och hur ber du eller hur är din ingång i det? Hur tänker du kring detta med bönen? Vi kan läsa verserna. Filipperbrevet 4 och jag skulle vilja läsa vers 6 och 7 där det står så här. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Bekymra er inte för något. Ja. Det finns ju en och annan som skulle kunna säga, det är lätt för dig att säga. Ja men kom igen nu, vadå? Va? Och vad är det för bekymmer som vi talar om här? Faktum är att det här ordet som används för bekymmer är egentligen bara använt på fyra andra ställen i Nya Testamentet. Och det är samma kapitel, de två och två är de liksom sammanflätade där. Och det är Matteus 6 och Lukas 12. Och där talar det egentligen om våra vardagsbekymmer. Mat och dryck, kropp och kläder. Och det står, det är Jesus som talar där och han säger att vi inte med något utav våra bekymmer kan lägga en enda an till vår livslängd. Det är Jesus som säger det. Och i sin förlängning så är det som om när Jesus säger det så säger han så här, ja men det finns ett annat fokus som du kan ha i ditt liv. Och det som Paulus plockar upp det där ifrån Jesu undervisning och säger, gör inga bekymmer eller bekymra er inte för någonting. Det vill säga, livet kommer alltid att
hända. Livet kommer alltid att vara. Men du har en möjlighet att få sätta ett annat perspektiv in i ditt liv. Jag tänker så här, det är beroende på vilken utgångspunkt vi har i våra liv, hur vi lever våra liv. Jag känner människor som, det hjälper inte vad de än får eller vad de än har runt omkring sig, så kommer de alltid att bekymra sig. Därför att det finns liksom aldrig nog utav säkerhet. Medan andra som till och med jag kan känna är lite slarviga i sina liv och inte bryr sig speciellt mycket om någonting. Och samtidigt så, de som går med Jesus, jag har förmåga att bli lite avundsjuk på dem, för det verkar som om det alltid landar på fötter i alla fall. Men när Jesus tog det här att bekymra sig, så säger han, men det finns en annan dimension. Vilken utgångspunkt har jag i mitt liv? Våra liv påverkas av de saker som vi gör till sanningar i våra liv. Ja, men man kan ju liksom lura sig själv. Ja, det kan man göra. Men det finns saker som den här boken ger oss, som är sanningar som Gud vill ge oss som en möjlighet till att navigera i våra liv på ett sätt som gör att det som är livet och det som blir liksom översvämmande i våra liv ibland behöver få vara så här. Ja, men jag lägger mina bekymmer någon annanstans. När Paulus skriver det här brevet till Filippi, så skriver han ju till vänner, som vi hörde Edvard predika om förra. Som när man ringer till morsan. De vet vem han är och han vet vem de är. Och hur deras relation är så pass djup så att han kan vara helt ärlig till dem. Och han är ju ganska tuff. Jag tänker, som de här fyra kapitlerna, de går väldigt fort att läsa. Och det var gott och faktiskt, jag gjorde den övningen som Edvard utmanade mig lite till. Att läsa det med det där ögonen att det är vänner som talar med varandra. Så läste jag igenom de där fyra kapitlerna igen och kände bara, ja men det är ju verkligen så. Här är det vänner som delar hjärtat med varandra. Här är det vänner som vet vad livet innebär. Gång efter gång så talar Paulus i det här sammanhanget om glädjen som han har funnit i hoppet och i nåden. Har du funderat på när du är som gladast? Oftast är det ju inte liksom när vi liksom någon drar en historia och liksom någon kul historia och liksom man skrattar lite åt det. Det som oftast är den där stunden när man känner åtminstone tillfredsställelse, kanske som tillfredsställelse som går mot lycka, det är ju när du får lägga av dig dina bekymmer. När du får lägga det som är liksom något som tynger dig, om du får liksom känna att ja, men nu kan jag lägga undan det, nu är det lugnt här inne. Det är oftast då som vi har lättast att vara glada. Så när Paulus säger, bekymra er inte efter något, så säger han, det finns en källa till den glädje som jag har skrivit ett antal gånger i det här brevet till er. Det finns en källa till det som har med förtröstan på Jesus att göra. Som har förtröstan på far i himlen att göra, där jag kan få lägga det som är mina bekymmer på honom och känna att ja, men nu är det lugnt, nu finns det plats för glädje i mitt liv. Paulus hade fått tag i den tryggheten, tror jag. Eftersom han gång på gång säger, gläd er. Ja, men versarna innan här. Gläd er i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Låt alla se hur fördragsam man är. Herren är nära. Och sen kommer de här versarna. Och han säger på ett annat sätt, det besvärar mig inte att säga än en gång, gläd er. Läs Filipperbrevet.
Det finns någonting i detta att förlita sig på Gud som gör att en glädje kan bubbla fram i våra hjärtan. Våra hjärtas inställning påverkar djupet av upplevelsen av våra liv. Paulus ger två uppmaningar och ett löfte i de här verserna. Bekymra er inte. Det är faktiskt en uppmaning som Paulus ger. Det är inte ett förslag egentligen, utan det är en uppmaning. Bekymra er inte. Men som jag sa, du kanske lever i en situation där du säger, ja, men det är lätt för dig att säga, Ola. Det är lätt för dig att ha den åsikten. Du vet inte hur jag har det. Och jag har full respekt för det. Jag vet inte hur ditt liv är. Men Paulus säger, det finns en möjlighet att ta det som är dina bekymmer och lägga dem någonstans utanför dig själv så att du inte behöver bära dem själv. Sanningen om att du och jag vet vilka vi är, att vi är barn till Gud, kan få vara det som ger en extra dimension av trygghet i våra liv. Som gör att mina bekymmer blir så mycket mindre i jämförelse med den han är. Paulus noterar att de troende egentligen inte borde vara oroliga för någonting. Det innebär inte en fullständig brist på oro. Det betyder inte heller att du som tror ska vara slarvig i ditt liv. Men det betyder att troende inte behöver vara rädda, paranoida eller oroliga. Varför inte? Jo, för istället för oro och bekymmer kan de troende ödmjukt och tacksamt närma sig Gud vad än det gäller i mitt liv. Vad de än tänker på. Och det är Bibelns recept för att minska ångest på alla områden i livet. Det innebär ju inte att vi som tror på Jesus har satt vårt hopp till honom är utan svårighet eller lever ett bekymmersfritt liv. Det betyder inte heller att kanske jag behöver ha hjälp med någonting ifrån någon annan, med någonting annat i mitt liv. Men det visar att när vi ska ta itu med problemen i våra liv så börjar det med bön. För han fortsätter ju när han har uppmanat, bekymra er inte för någonting, så talar han ju just om detta. Ja, men låt Gud få veta allt genom bön. Låt honom förstå vad ditt hjärta är. Och jag tänker så här, det står ju faktiskt så här också. Alla era önskningar. Alla era önskningar. Ja, men jag tänker så här, när Paulus skriver det så säger han, Gud är intresserad av hela ditt liv. Han är inte bara intresserad av en del av ditt liv, utan han är intresserad av hela ditt liv. Och när jag läser den här versen så känner jag bara, yes. Yes. För han säger, Paulus säger ju, låt honom få veta allting. Låt honom få veta alla era önskningar. Och jag tänker så här, det är så gott att den här versen finns i Bibeln. Det lägger vår relation till Gud på ett så enkelt plan. Det är som om Paulus säger, gör det inte till. Vi har annat. Jag ska läsa ett annat bibelställe som kan sätta lite liksom nyanser till detta. Men jag tänker så här. Jag får komma med precis allting till Gud.
Som troende kan du tala direkt med Gud. Himmelens och jordens skapare som har all makt och auktoritet och som har total kontroll över alla situationer. Om allt i ditt liv. Jag tycker det också är så befriande att veta att han som håller både nutid, framtid och dåtid i sin hand. Ingenting av det du möter är någonting som han säger, oj, det visste jag inte om. Utifrån detta med att be så hörde jag en liten rolig historia. Jag hoppas du tycker den är rolig. Jag gör ett försök i alla fall. Det är en historia om pastorsfamiljen som hade köpt eller fått sig en liten kattunge. Och den var lite sådär skrajsen, den här lilla kattungen. Så de tänkte, vi ska göra honom lite tuffare. Så de gick ut i trädgården med kattungen och så satte de upp en i ett träd så här. Och så kattungen började springa upp på en gren och ut på en tunn gren. Och helt plötsligt så hängde den bara i framtassarna. Och den var för högt upp för att de skulle kunna hjälpa dem. Och de hade inte kommit på detta att de kunde klättra upp i trädet själva. Men pastorn som var en väldigt initiativrik pastor. Han sa det, vänta, jag hämtar bilen och ett rep. Så binder vi det runt trädet. Och så får vi ner, böjer vi ner trädet. Och så gjorde de det och så satte de repet på dragkroken. Och så började pastorn köra. Och trädet började att böja sig och så körde han lite till, han körde sakta och så böjde det lite. Och så körde han lite till och då gick repet av. Alla historier slutar inte lyckligt. Men 2 veckor senare skulle han på hembesök till en kvinna, en familj i området där de bodde. Så när han kom och knackade på eller ringde på dörren så öppnade kvinnan och så stiger han in och så ser han en kattunge. Och han förstår ju att det är ju deras kattunge som satt i trädet, som inte längre satt i trädet. Och så han kunde ju inte säga det är vår kattunge, den körde vi katapult med. Utan alltså, oh, vilken fin kattunge ni har. Hur länge har ni haft den? Ja, nu ska du få höra en historia, sa kvinnan. Du kommer aldrig att tro den. För 14 dagar sedan så kom min son, han har tjatat om att få en katt hur länge som helst. Och jag sa nej, vi ska inte ha någon katt. Ja, men han fortsatte att tjata och vi var där ute i trädgården och jag höll på. Och jag kände att jag måste få honom att sluta. Så jag sa, okej, sa mamma. Då böjer vi knä här i trädgården. Och så knäpper vi händerna. Och om Herren ger dig en katt utan att vi gör någonting, då får du den. Du vet, det är ju så här också. När du och jag ber, så börjar det hända tillfälligheter som vi inte rår över. Och när vi inte ber så händer det inte. Det står ju det i Jakobs brev att vi faktiskt kan be illa. Jakobs brev 4:3 säger, ni ber men får ingenting därför att ni ber illa. För att slösa bort det på era njutningar. Det finns naturligtvis böner som inte blir besvarade som vi önskar. Men jag tänker så här. Det är bättre att säga allt till Jesus. Sedan får han och den helige ande besluta. Undervisa mig om Guds vägar och hans vilja över mitt liv. För om vi alltid ska veta att vi är perfekta. Jag kan bara gå till mig själv. Jag vet med mig själv många gånger. Jag har böner som jag naturligtvis någonstans där bakom känner att det är nog inte helt osjälviskt, helt oegoistiskt de här bönerna jag har. Men jag säger dem till Herren. Och så får man liksom lägga dem hos honom och säga,
Tror du att detta är bra för mig, Herre, så tar jag gärna emot det. Du vet, tro med närhet och värme är ju det som barnet känner när föräldrarna lyssnar på sina barn. När jag var liten så kunde jag sitta med min mamma. Helst inför födelsedagen eller inför julen, och man fick den där lekkatalogen eller någonting sånt där hemskickad i brevlådan, och så satt man och önskade och önskade och önskade. Jag vet ju att, eller jag, det vet ju ni också, jag fick ju absolut inte allt jag pekade på. Men det gav en närhet till min mamma. När vi satt där och sa, ja men den skulle jag, den. Och sen hände det av och till att någonting utav det där man önskade kom i ett paket. På samma sätt är det med vår relation med far i himlen. Gör dina önskningar tydliga inför honom. Med bön och åkallan och tacksägelse. För löftet gäller dig och mig. Johannes evangeliet 16 kapitel och 24 vers säger, hittills säger Jesus, har ni inte bett om någonting i mitt namn, be så ska ni få, så att er glädje blir fullkomlig. Den sjunde versen säger så här, det händer någonting i ditt och mitt liv när vi gör detta. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Jag tänker också att de där bönerna som kanske inte är fullt helgade gör någonting med mig när jag säger det till Herren. Jag tror detta, Herre, att jag önskar det här någonstans där längst inne. Och egentligen så behöver jag ju inte ett ja som ett bönesvar. Men bara det att jag delar tiden tillsammans med far i himmel gör att det påverkar mig någonting. När du och jag låter våra böner gå till Jesus, så säger han att han vill ge oss friden i våra hjärtan. Och när friden kommer så har vi lättare att känna glädje. Och då kan vi citera Paulus, gläd oss i Herren alltid. Tryggheten i relationen med Gud är att vi kan komma precis som vi är till honom. Att han älskar oss och vill att vi ska få del av hans goda vilja för våra liv. Vi får lämna över till honom allt. Lita på att han vill göra något gott av våra liv. Filipperbrevet 1 säger, jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i er också ska fullborda det till Kristi Jesu dag. Om du och jag låter honom ha den närheten till oss, så låter vi också honom påverka våra inre. Romarbrevet 8:28 säger, vi vet att allt samverkar till det bästa för de som älskar Gud, som är kallade efter hans beslut. Det vill säga, allt samverkar, även det som inte ser bra ut just nu, för att du och jag ska förstå vad Guds goda vilja är för våra liv. Jag skulle vilja uppmana dig, läs Filipperbrevet än en gång om du inte har gjort det på ett tag. Se vilken tacksamhet och glädje det utstrålar. Paulus situation var inte utan utmaning. Han var fängslad. Han hade haft det svårt och jobbigt. Han hade haft oro för församlingen. Men han gladde sig hela tiden. Han talade till församlingen att det finns något större som du kan fokusera på. Det finns en kraft att övervinna. Låt inte det onda segra i ditt liv, utan övervinn det onda med det goda. Andra Korinthierbrevet säger så här. Vapnen vi strider med är inte kötsliga, utan har kraft från Gud att bryta ner fästen. Vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig mot kunskapen om Gud. Vi gör varje tanke till en lydig fång hos Gud. Och Filipperbrevet 4, 8 och 9 fortsätter i de här banorna.
där det står så här: för övrigt bröder eller syskon, kan man också översätta det. Allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm. Tänk på allt sådant. Sätt dig i det här. Bekymra inte för något, utan låt Gud få höra alla era önskningar. Så sen, men fyll er med det som är utav Gud. Sätt fokus på det som är av honom. Tänk på allt sådant. Det ni har lärt och tagit emot, hört och sett hos mig, det ska ni göra. Då ska fridens Gud vara med er. Idag vill jag bjuda in dig in i närheten med far, där du får tala om alla dina önskningar inför honom. Där och då kan du lägga ner dina önskningar. Och få säga så här: ja, men jag... Herre, du vet allt. Det är ju inte så att han inte vet hurdana vi är. Och en del av oss får kämpa med vår själviskhet och vår självcentrering. Men du vet, det är befriande att ta det där. Uttala det för sig själv ibland och säga: ja, men det här kanske inte är så jättevackert, Herre, men jag lägger det inför dig. Det gör någonting med min frihet också. Där jag får lägga av mig det för att ta emot det som är hans frid. Du vet, hans svar kan vara ett nej. Hans svar kan vara ett vänta, och hans svar kan vara ett ja. Oavsett så kan du vara trygg och känna glädje i hans närhet. Och idag kan du också göra dig kvitt det mörka och negativa i din tanke. Paulus säger: allt det som är rätt och rent, sant och värdigt, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygg och förtjänas beröm, tänk på allt sådant. Om du går med mörka tankar, är det inte dags att byta ut dem emot det som Gud vill lägga ner i ditt och mitt liv? Jag skulle bara vilja erbjuda dig att ta tillfället och få förbön idag. Låta Guds glädje röra vid dig idag. Låta kraften för honom ge dig liv som strömmar igenom dig. Det är det erbjudandet vi har idag. Om du har kommit hit och du har inte fått tag i det här med Jesus fullt ut, så skulle jag vilja bara säga: idag är frälsningens dag. Idag är räddningens dag. Idag är den bästa dagen i ditt liv för att ta emot Jesus Kristus. Ni vet vad de brukar säga, va? När man ska, när är bästa dagen att plantera ett fruktträd? Ja, det var egentligen för 20 år sedan, men idag är det näst bästa. Idag vill Jesus göra någonting i ditt liv. Idag vill Jesus frälsa dig. Idag vill Jesus förlåta dina synder. Idag vill Jesus ta dina mörka tankar och ge dig nya tankar. Han vill bryta ner tankemönster som du har för att bygga upp nya tankemönster i ditt liv. Så vi ska be tillsammans, och vi ska sjunga lovsång alldeles strax där, och då kommer vi ha förberedare här på er högra sida. Där vi vill vara med och be tillsammans med dig. Välsigna dig. Be frälsningsbön tillsammans med dig. Men innan vi gör det, så vill jag att vi böjer våra huvuden i bön. Och så vill jag bara fråga: finns det här idag som känner att jag behöver få ett nytt möte med Jesus idag? Jag behöver få bekänna inför honom att jag behöver honom. Så räcker du din hand just nu i Jesu namn. Gud välsigna dig. Tack Jesus. Är det någon mer som vill att vi ska be för dig idag? Gud välsigna dig. Gud välsigna dig. Gud välsigna dig. Tack Jesus. Tack Jesus. Är du här idag som vill ta ett beslut för att följa Jesus, så räcker du din hand också, så ska vi vara med och be tillsammans med dig. I Jesu namn.
Gud välsigna dig. Tack Jesus, tack Jesus. Tack Jesus för att vi får komma inför dig, Herre. Tack för att det finns liv och det finns kraft hos dig, Herre. Tack för att vi får komma och göra alla våra önskningar kunniga inför dig, Herre. Genom bön och tacksägelse och lovsång, Herre. Tillbedjan, Herre. Jesus, vi prisar dig, Herre, för att vi får välkomna dig in i våra liv idag, Herre. Tack för att du vill göra någonting nytt i våra liv idag, Herre. Håll din hand över oss, Herre, jag ber dig. Skapa i oss, Herre, ett nytt hjärta, Herre. Ett rent hjärta, Herre. Och ge oss på nytt en frimodig ande, Herre. Tack Jesus Kristus för att du vill förlåta och du vill upprätta idag, Herre. Du vill låta din kraft verka genom varje människa som har ett behov idag, Herre. Tack Jesus för att du vill vara med och skapa liv som håller för evighet, Herre. Prisa dig för det i Jesu namn.